enligt Expressens och Demoskops undersökning så var det du som vann den här utfrågningen. Vad har du för kommentar till det? Jag visste inte att man kunde vinna en utfrågning, men, nej, men det är klart att jag uppskattar. Om människor tycker att jag kan ge bra svar på vad vi tycker och tänker, så uppskattar jag det. Jag tycker om de här formaten när man på ett seriöst sätt diskuterar sin egen politik istället för att förtala motståndarnas politik. Det skulle svensk politik tjäna på att ha mer av. Du menar det här är någonting som stärker din lite mer statsmannamässiga utstrålning? Jag tycker det är för mycket tjafsande i svensk politik. För mycket grälande, tjafsande, avsiktliga missförstånd och ibland rena felaktigheter och motståndarna. Mm. Jag försöker undvika sånt så långt jag bara kan. Och det här utfrågningen var ju ett tillfälle där det var lättare att prata om sin egen politik än de andras. Och nummer två var Ebba Busch Thor. Det kände du dig, antar jag, bekväm med då? Verkligen. Det är jättekul att det går bra för KD. Alliansfamiljen behöver KD också.